vi visste ju ganska väl effekterna av att det här ledde till massarbetslöshet. Det är förvånande egentligen att så pass få har förstått den stora förändring som är i svensk ekonomisk politik och arbetsmarknadspolitik i och med EU-inträdet. På den gamla tiden, före 90-talet, där kan man säga att hela den ekonomiska politiken och arbetsmarknadspolitiken var inriktad på att skapa full sysselsättning. Det skapade ibland problem med inflationen, men det försökte man då hantera via att löntagarna skulle ta ansvar i lönebildning och via prisstopp och liknande saker. Men full sysselsättning fick aldrig ifrågasättas. Men i och med EU-inträdet så är en sån politik förbjuden. Man får inte bedriva en sån politik. Det står så att säga inskrivet i vår grundlag faktiskt, inte bara i kontraktet inom EU utan även i grundlagen. Att nu måste man i första hand inrikta den ekonomiska politiken på att hålla inflationen i schack. Och sen får man försöka klara sysselsättningen så gott det går. Och i verkligheten är det så att det viktigaste instrumentet för att hålla inflationen i schack, det är just att hålla en tillräckligt hög arbetslöshet. Ekonomer gör bedömningar hur hög arbetslöshet vi behöver ha i Sverige eller i Danmark eller i Tyskland, i alla de här länderna, utan att inflationen tar fart. Och det där kallar man på ett mycket märkligt sätt nairu, och ibland kallar man det balansarbetslöshet. Men det är alltså, den anger den nivå på arbetslösheten som behövs för att hålla inflationen i schack. Och Riksbankens räntepolitik går helt och hållet ut på att se till att arbetslösheten är minst så hög. Det får aldrig i den ekonomiska politiken driva på och skapa en så stark ekonomisk tillväxt att det där inflationsmålet hotas. Det är ett absolut förbud. Och därmed blir just det här nairu-begreppet, den nödvändiga arbetslösheten, det blir ett väldigt centralt begrepp i den ekonomiska politiken. Och borde det vara också i den politiska debatten. Ska vi ha ett sånt här system? Eller ska vi inte ändra det så att det blir så att det är ett system där kanske ändå vi väger in tyngre målet av att ha full sysselsättning? Men det förs nästan ingen som helst ekonomisk och politisk debatt kring den frågan idag. Jag tycker nog inte att inte ens så att säga, partiets ledande företrädare riktigt förstod den fulla innebörden utav den här fundamentala politikförändringen. Alltså människor som hela sitt liv hade slåss för det politiska liv, slagits för att full sysselsättning var det viktigaste ekonomiskt politiska målet. De människor tyckte jag då liksom, ja, nästan struntade eller glömde bort eller insåg inte att vi höll på att lämna det och gå in i en regim där låg inflation var det viktigaste ekonomiskt politiska målet. Så att jag var väl då väldigt besviken att vi inte hade en livaktigare och öppnare debatt, inte minst inom arbetarrörelsen. Ja, den ena frågan är naturligtvis att ska man anställa fler i offentlig sektor på längre sikt så måste man naturligtvis ta in de skattepengarna som är nödvändiga. Den andra frågan man måste ställa sig, det är hur ser arbetsmarknaden ut nu när man i så fall ska anställa fler? Det vill säga, finns det en möjlighet att anställa fler utan att inflationsmålet hotas och att Riksbanken trycker upp räntan och så vidare? Och idag skulle jag säga att alla bedömare, åtminstone seriösa bedömare, är överens om att vi har en överarbetslöshet. Alltså att vi har en hel del personer som inte behövs på som är arbetslösa och som inte behövs på arbetsmarknaden för att dra fram så att säga lönekonkurrens och hålla löneinflationen i schack. Och de bedömningarna kan variera ifrån att vi har en överarbetslöshet på 50 till 150 000. Så att naturligtvis går det inte att återställa någon slags andelstal från 25 år tillbaka med 300 000 fler över en natt. Utan i så fall är det en väldigt långsiktig politik.
Men idag så skulle vi ju kunna naturligtvis göra också saker och ting mer på kort sikt. Alltså ta exempelvis jobbskatteavdraget som är ungefär 12 miljarder. Och varje miljard är ungefär 2000 anställda i offentlig sektor. 10 miljarder, 20 000. Skulle vi kunna anställa 20 000 fler i offentlig sektor genom att avstå ifrån att, så att säga, genomföra jobbskatteavdraget, och skulle då arbetsmarknaden tillåta detta, eller skulle den dra iväg en massa inflationstendenser? Ja, jag tror svaret är relativt givet på detta, att det politiska alternativet finns. Vi kan välja att inte genomföra jobbskatteavdraget. Vi kan anställa 20 000 fler i offentlig sektor för samma pengar. Det är det politiska valet man kan göra idag. Det är fullt möjligt. Sen är det inte samma sak som att man kommer göra det. Fas 3 är ju då en sysselsättningsfas för sådana som är utförsäkrade och inte har möjligheter, har svårt att få jobb på vanlig arbetsmarknaden. Jag har varit i fas 3 då sedan september 2010. Och började väl då, skulle med hjälp av ABF hitta en placering då, som man brukar säga då, som tar emot fas 3-are. Men fick inte mycket hjälp där, utan jag hittade min placering själv på Husskatten Västerås. Och har man en fas 3-placering så får ju stället där man är placerad får ju då 4-5 tusen i månaden för att man är där och utför sysslor åt dem. Och själv får man då ett litet bidrag från Arbetsförmedlingen då via Försäkringskassan. Arbetsmarknaden för den här gruppen som är i fas 3, som då består av många utförsäkrade med långa sjukskrivningar bakom sig, är ju idag väldigt dålig. Jag menar, det finns inte jobb till fullt friska. Massor med ungdomar går utan jobb. Så varför skulle en arbetsgivare välja en som har både det ena och det andra problemet i ryggsäcken? Vi har ju sett nu, i och med att fas 3, slutändan på arbetslöshetsförsäkringen, att det har gett företag nya nischer. Man alltså åtar sig att ordna fas 3-sysselsättning och fas 3-aktiviteter till folk utan att ha några aktiviteter att erbjuda. Men man får pengar för att man har de här människorna i sysselsättning, som egentligen inte är någon sysselsättning. Det måste ju till någonting annat, men inte stoppa ner folk i något fack som talar om för en att man är värdelös. Det hjälper inte, kan jag tala om. Svenskarna är mentalt handikappade och indoktrinerade att tro att politiker kan skapa och garantera välfärd. Gör upp med villfarelsen om välfärdsstaten. Välfärdsstaten är en omöjlig konstruktion. Offren för välfärdsstatens falska locktoner är det sovande folket. För att väcka det sovande folket krävs politiskt ledarskap. Och den borgerliga regeringen har genomfört en lång rad lagändringar som skapar förutsättningar för de förändringar av den offentliga sektorn som Moderaterna länge har förespråkat. Alla regler som begränsar startandet av privata daghem eller privat barnomsorg är borttagna. Skolpengen leder till att fristående skolor utan offentliga huvudmän kan konkurrera med kommunala alternativ på lika villkor. I borgerligt styrda kommuner och landsting uppmuntras entreprenaddrift och avknoppningar. I regeringsförklaringen har denna förändring som initierats kallats för en valfrihetsrevolution i välfärdspolitiken. 90-talets viktigaste uppgift vid sidan av att föra in Sverige i Europasamarbetet är att avmonopolisera den offentliga sektorn. Väck det sovande folket! Thank you.
Och empati definieras som en förmåga att kunna sätta sig i någon annans känslomässiga och tankemässiga tillstånd och göra någonting för att den andra personens situation blir någorlunda bättre eller andras välbefinnande ökar någorlunda. Så om man beter sig på det här sättet, då anses man att man är empatisk. Ett starkare ord än medkänsla, att man kan sätta sig in i andra människors situation och förstå den och försöka göra något åt den när den är dålig. Det är väl en total bild av empati. Vi har ju det där när det gäller tiggarna på gatorna och sånt där. Va? Om man ska känna empati med dem eller inte. Och jag tycker ju naturligtvis att det där är en av de mest fundamentala egenskaper människor har, helt enkelt. Att man har förmåga att känna empati med andra. Och utan den så bor vi väl någon slags rovdjur av något slag. Det är vi väl ändå i viss utsträckning, men empatin dämpar i någon mån. Den tekniska och ekonomiska utvecklingen går fort, men den, vad ska man säga, empatiska och solidariska aspekten hänger inte med i utvecklingen. Man kan ju göra lagstiftningen på ett sådant sätt att den fyller empatiska ideal, att den tar hänsyn till de som är svaga till exempel. Det är ju en första förutsättning på något sätt. Men det är klart att det är ju någonting som är typiskt för all liberalism, att de är livrädda för staten, men de är inte livrädda för kapitalismen och det stora näringslivet. Och jag är precis tvärtom, alltså jag är livrädd, mindre rädd för staten än för näringslivet. Och där har vi en skiljelinje, att man ser inga risker i det här, att man ger kapitalismen och de stora företagen det enorma utrymmet att bestämma hur världen ska se ut, medan det som är gemensamt, det som är demokrati och det som är stat, det tror man är farligt och försöker reducera så mycket det går. Och det innebär ju inte att staten är ofarlig, för det är klart den är. Där finns ju också makt och där finns ju också nätverk, och nätverken samlas kring viktiga institutioner och organisationer. Och då måste man alltid hålla reda på. Men demokratin ger ju någon form. Då kommer insynen igen med yttrandefrihet och allting sånt. Men det har vi ju inte alls i företagen. Det finns ju ingenting motsvarande. Så ur den synvinkeln så tycker jag nog att ska man vara riktigt rädd för något så ska man vara det för näringslivet. Och så kan man kolla staten och se till att den fungerar. Det kan vi göra genom egna insatser i demokratin. Nu bryter vi tystnaden i ett tvärfackligt nätverk med medlemmar från både Akademikerförbundet SSR, som är ett SACO-förbund, och Vision, före detta SKTF. Vi bildades i början av år 2011, och att vi finns kan vi tacka socialborgarrådet Anna König Järlemyr, moderat, för. Det var så att vi hade ett tvärfackligt möte. Vision stod för inbjudan, men även vi från SSR var med, ganska välbesökt möte med socialarbetare för hela staden, och vi träffade då borgarrådet. Borgarrådet var vår gäst. Hon var då ganska ny som borgarråd, 4-5 månader hade hon varit borgarråd. Vi beskrev vår arbetssituation, vår arbetsbelastning, hur svårt vi tyckte att det var att hinna med arbetet och framförallt svårt att ge våra klienter den hjälp vi tycker att de har rätt till. Och då säger borgarrådet: det går alltid att effektivisera. Hallå, det visste hon alltså efter bara några månader som borgarråd. Bättre än vi som har, många av oss har arbetat väldigt många år inom socialtjänsten. Detta säger hon efter att vi har uttryckt vår förtvivlan. Vi blev ju väldigt upprörda, inte minst som hon sen gick från mötet och inte hade tid att prata med oss. Och sen började vi prata med varandra efteråt. Men vi har ju faktiskt själva ett ansvar för att synliggöra vår och framförallt våra klienters situation. Hur svårt det är för oss att ge våra klienter den hjälp som de har rätt till och behöver. Mm.
Jag har också jobbat länge inom vård och omsorg, nästan 40 år, och med socialt arbete kortare, men att det nästan är någon slags paradigmskifte, tänker jag, i värdegrunden, hur man ser på människor inom socialtjänsten, men också att det speglar samhället i stort. Och jag tänkte jättemycket på det när jag tittade på Harald Ofstads bok Vårt förakt för svaghet, som har kommit i ny utgåva nu. Och den är ju skriven 1972, det är 40 år sedan. Och det som jag tänker är så väldigt aktuellt idag, det är att dela upp människor i A- och B-lag. Och att makthavarna definierar också de här grupperna i innanförskap och utanförskap. Och att i och med att man har den uppdelningen också, så är det också på något sätt en avhumanisering av grupper i samhället som gör att man kan utsätta de grupperna för mer kontroll och mer maktutövning. Fattigdomen träffar dig i hjärtat som en pil. Har du gett om allt du hade, fick du ingenting tillbaks. Har livet fallit samman, har drömmen gått i kross. Har du inte någon att prata med, utom fröken ur. Har den du älskar gått ifrån dig när pengarna tog slut? Vår rapport om psykisk ohälsa bland unga bygger vi på en undersökning bland 1000 ungdomar mellan 18 och 25 år. Där vi har frågat dem just om deras psykiska hälsa och de då som upplever att de har en psykisk ohälsa, vilket är ungefär var fjärde ung person som vi frågade. Vilka då orsakerna de själva ser till den här psykiska ohälsan. Och det som vi då får, det som vi då får information om, det är att väldigt många unga upplever att de lever med en väldigt hög stress och oro för sin framtid. Och att de också upplever att de har en rädsla för att misslyckas. De har så höga förväntningar och vill så mycket med sina liv att det skapar en rädsla för att misslyckas och falla utanför, att inte duga helt enkelt. Och det är inte så mycket just kanske utseendemässigt eller sådana saker. Vi har ju pratat mycket om det i Sverige, att liksom unga tjejer känner ett stort krav på att man ska vara smal och vacker och så. Utan det handlar mer om faktiskt andra förväntningar på livet. Det handlar om att ha ett bra jobb, en utbildning, en familj. Att kunna välja var man ska bo och sådana saker. Och där känns kraven så stora att det är svårt att leva upp till. Att vara ung idag, det är väldigt svårt. Jag tror att det är svårare att vara ung idag än att vara ung kanske för 40-50 år sedan. Därför att det är så många möjligheter och lockelser som finns och som man inte kan uppnå. Så man kan lätt känna sig halv eller otillräcklig som ung. Sverige är ju fantastiskt på det sättet att man har ett antingen eller tänkande. När jag började i psykiatrin på 60-talet, då fanns inte någon psykoterapi värt namnet, ingenting som vi kallar för den dynamiska psykiatrin. Alltså vi ska försöka förstå människor, vad de har för bekymmer och hjälpa dem att komma vidare på det sättet. Men då undan för undan så tog det över helt och hållet, så att allt den
ska säga, medicinska psykiatrin som hade med läkemedel att göra och sånt. Det var nedvärderad. Och det var en kamp mellan de här två positionerna. Och sen har det blivit tvärsom. Så att, kan säga, från 80-talets mitt så har den psykologiska psykiatrin, alltså förstående psykiatrin, humanistiska psykiatrin, har kommit på efterkälken väldigt mycket och är sett som närmast en så svärmisk rörelse. Och däremot har det biologiska, mera hårdföra, tagit över. Och det där är ju väldigt tokigt, alltså, för att vi måste ha båda sakerna. Vi är både en hjärna som kan bli sjuk, som kan bli dålig, så att säga, och vi kan ha ett själsliv som kan bli väldigt komplicerat och som där människan behöver hjälp att förstå sig själv och sin existens på olika sätt. Läkemedelsindustrin har ju på ett sätt legat bakom den här väldiga uppmarschen av läkemedelsanvändningen och så, att man, det finns en väldigt stark, så att säga, propaganda som läkemedelsindustrin har haft för unga läkare och för äldre läkare också, med kurser och sånt där som alltid mynnar ut i hur man ska använda de här medicinerna. Vi ser ju vår skolverksamhet och i våra sociala hjälpverksamheter för barn och unga att det är fler och fler som kommer med en diagnos. Vi har alltid haft den hållningen att vi ser människan först. Liksom, diagnosen ska inte bestämma vem du är, utan våra arbetssätt och metoder baserar sig på att vi lär känna dig. Vem är du? Vad behöver du? Vad fungerar för dig? Och sen jobbar vi på det sättet som funkar i dialog med den unga. Och då behöver inte vi en diagnos nödvändigtvis. Man märker ju att här behövs det en mer liksom stilla miljö, eller här behövs det och det för att det ska passa den här. Och så om det då heter att man har Asperger eller ADHD eller det, ja, det är egentligen inte det viktiga, för det viktiga är ju lyhördheten för individens behov och hur man kan möta den. Vi ser också att väldigt många unga när de söker hjälp får mediciner, alltså psykofarmaka, medicinering. Och det finns ju också en del diagnoser som leder till att man får bli medicinerad. Och det där är väl vi inte odelat positiva till. Alltså det är klart att ibland är mediciner otroligt viktigt. Det kan vara i depressionen för att rädda liv, så att säga. Väldigt viktigt då. Så, men vi tror att man också därtill ska få en behandling så man faktiskt kan sluta medicinera. Och det jag tycker att det är oroande när vi har en del typer av neuropsykiatriska diagnoser som i stort sett innebär, vad jag kan förstå, att man är tänkt att medicinera hela livet, till exempel ADHD och så. Och att ja, och då kan jag säga som personligen, så som i min släkt och familj, så har jag också personer som har fått diagnoser, både vuxna och barn. Och det är klart att jag kan se att medicineringen hjälper, så jag har respekt för att det verkligen kan förändra människors liv att få tillgång till mediciner. Men samtidigt så tänker jag också mycket på vad har vi skapat för samhälle som gör att egentligen helt vanliga, vänliga, arbetande liksom människor blir problempersoner för att de är, ja, inte lika strukturerade som alla andra, inte har lika lätt att koncentrera sig och är överaktiva eller, ja, alltså har lite liksom särdrag, men som inte är, det är ju ingen funktionsnedsättning faktiskt på riktigt, men det blir en funktionsnedsättning i vårt högeffektiva, väldigt kravställande samhälle där man måste liksom passa in i de väldigt snäva ramar för att liksom vara funktionell. Och då tänker jag, då blir medicineringen liksom mer en nödvändighet för att passa in i vårt höghastighetssamhälle. Fast det kanske inte är en nödvändighet utifrån att leva som en hel, fungerande, hygglig människa. Liksom. För att om man bara fick jobba lite grann utifrån sina förutsättningar, fick studera lite grann utifrån sina förutsättningar, då skulle man klara sig rätt bra egentligen.
Länge har man ju då akademiskt och inom media så har man tagit det som en självklarhet att vi har lämnat det här gamla industrisamhället och gått in i något postindustriellt kunskaps- och informationssamhälle där löpande bandet då tillhör det förgångna och så. Men när man studerar det här närmare eller när man råkar jobba inom tillverkningsindustrin eller inom tjänstesektorn idag så upptäcker man att utvecklingen är snarare tvärtom. Att löpande banden finns kvar på tillverkningsindustrierna och de drivs idag kanske hårdare än någonsin tidigare. Och man har alltså, idag tillämpar man en produktionsmodell som man har hämtat från japanska bilindustrin och Toyota. Som med en amerikansk benämning kallas för lean production. Det här produktionssystemet handlar om att man ska minimera lagren i alla led i produktionsprocessen. Eller helt eliminera dem. Så om det tidigare kom komponenter till löpande bandet på Volvos Torslanda fabrik kanske ja, säg en gång i månaden eller en gång i veckan. Man hade alltså ett lager av komponenter som man då tog av när man byggde bilarna. Så försöker man idag att leverera komponenterna precis just när de behövs vid bandet. Alltså just in time som man säger. Och det här får till effekt att alla måste jobba felfritt. Det får inte vara något fel på de komponenter som precis just levereras till fabriken. Och alla måste jobba i den takt som är bestämd av hela produktionskedjan. Och det viktiga med det här är inte bara att man då ska spara, minska på lagerhållning och spara kapital. Utan det är att man får då en social styrning, en press på de som arbetar längs i hela produktionskedjan. Precis samma press som man har vid ett enskilt löpande band. Vad som händer är att man bildligt talat sträcker ut det löpande bandet från sammansättningsfabriken till hela produktionskedjan. Från underleverantörer till sammansättningsfabriker och helst också till återförsäljarna. Och den här pressen förstärks av en annan huvudprincip i Lean Production som går ut på att man arbetar med planerad underbemanning. Cheferna vid Toyota kom på att man skulle inte tilldela underlydande avdelningar i företaget 100% av den personal och de resurser som behövdes för normal produktion, utan man gav bara 90%. För då skapar man det som populärt bland politiker brukar kallas för ett förändringstryck. Men då tvingar man personalen att jobba hårdare. Man tvingar dem att försöka hitta på smartare sätt att jobba. Man skapar en automatik i rationaliseringsprocessen. Och sen, något år senare, så drar man in ytterligare 10%. Och så fortsätter man sådär. Och det här är ju då ett sätt att, ja, på vanlig svenska helt enkelt pressa skiten ur de anställda. Och något som då har inte minst lanserats i full skala inom svenska offentliga sektorn. Så där har väl det drivits kanske hårdare än någon annanstans. Om man nu har dimensionerat personalen så att den ligger på 90% av det som behövs för att klara normal produktion. Vad gör man om det plötsligt blir ökad efterfrågan? Om man har säsongsvariationer? Om det plötsligt blir något strul, det blir alltid strul i produktionen. Hur gör man då? Och då måste man ha en flexibilitet som man säger. Och då finns det olika former för det. Man vill ha en rörlig arbetstid. Så att man helt enkelt får jobba över om man inte klarar den kvot som man ska klara under dagen. Och så ska helst den där övertiden inte kosta någonting extra. Va? Man vill ha
en uppdelning av arbetskraften i en kår av fast anställda. Och sen ska man ha väldigt mycket visstider runt omkring detta. Det tillhör också den japanska modellen. Alltså, i Japan, man pratar väldigt mycket om att man har livstidsanställningar i Japan och så. Men det gällde en tredjedel av arbetskraften. Två tredjedelar var på olika sätt säsongsanställda eller jobbade i småföretag eller visstider som vi säger i Sverige. Och det här är också då att man alltså litar till folk från bemanningsbolag och sådär för att liksom täcka upp alla svängningarna i produktionen. Och effekten blir ju att dels får du en del av arbetskraften som saknar all trygghet. Va? Som kanske får sitta hemma med mobiltelefonen och vänta på ett sms-samtal från chefen för att veta om man ska få jobba idag eller inte. Det är som moderna daglönare. De osynliga menar jag är alla de människor som jobbar och sliter många gånger under tuffa villkor för ganska låga löner utan att det blir någon diskussion i samhället om de här villkoren. Det jag har gjort när jag har skrivit min bok det är att jag har intervjuat många människor i serviceyrken. Servicebranschen växer över hela Europa i takt med globaliseringen och att industrierna flyttar ut till låglöneländer. Så är det tjänstesamhället som växer, servicebranschen. Utan att någon frågar sig, vad är det för utveckling som vi ser? Vad får det här för konsekvenser? När jag intervjuar människor, till exempel städerskor, om hur de har det. Det många vet är att städbranschen, det är ett tungt jobb, det är en ganska dålig lön. Nästan alla löner, även när det finns kollektivavtal, ligger under 20 000. Det man inte pratar så mycket om, det är att det är en stor del av branschen som inte ens har kollektivavtal. Facket har inte lyckats bryta sig in i den här branschen och organisera, för det ser inte ut som det gjorde förr med stora arbetsplatser där alla jobbar på samma och det finns en stark fackklubb att vända sig till. Problemet som man har som fackförening det är ju att vi inte har någon möjlighet och resurser och tid till att kolla upp företag och kolla upp att de uppgifterna de lämnar in när de till exempel har invandrad arbetskraft att det stämmer med verkligheten. Och det är ett problem. Man har ju då en system där man lägger ut mer av produktionen på externa enheter. Det kallas ju då med modern svenska för outsourcing då. Och det här görs ju i global skala. Så vi har ju alltså globala företagspyramider med där produktionen sker över hela världen, men som då är inordnade i väldigt strikta såna här produktionskedjor som och där vinsterna då samlas i toppen av pyramiderna. Och i det här så ingår ju alltså ren dels produktion under slavliknande förhållanden i Asien då. Men också då att man importerar arbetskraft från andra länder som då får ta de skitigaste jobben till de sämsta lönerna och på de sämsta villkoren. Två begrepp som jag stöter på väldigt ofta under arbetet med min bok, det är begreppet delad tur. Man jobbar alltså inte heltid 8 timmar sammanhängande utan man jobbar ett pass på morgonen och sen har man en lång paus obetalt mitt på dagen. Sen jobbar man 4 timmar igen på kvällen. En städerska som jag intervjuade, hon började gråta när hon berättade om vad det innebär för henne och hennes familj. Hon träffar knappt sitt eget barn därför att hon 4:30 ringer väckarklockan. Så ska man vara på plats 6 och städa 4 timmar på ett ställe. Och sen har hon en lång paus. Och då får hon åka hem och fixa lite, förbereda för middagen. Olika saker som man behöver göra när man har familj. Och sen resa tillbaks och jobba 4 timmar till. Och så kommer hon hem när barnet har somnat på kvällen. Och sen är det en annan sak då som gör det ännu mer komplicerat. Hon har inte bara en delad tur. Utan hon har också en så kallad kombinationstjänst. Det betyder att hon jobbar på 2 olika arbetsplatser. En skola på förmiddagen och en annan kontorsbyggnad på eftermiddagen. Och det är stora avstånd mellan de här arbetsplatserna. När hon har haft det som värst, från hemmet till den ena arbetsplatsen, tillbaks
till nästa arbetsplats och tillbaks så har det inneburit 6 timmars restid om dagen. Och då kan man tycka så här, har jag träffat någon väldigt, någon som haft fruktansvärt otur och en väldigt speciell situation? Och då går man och frågar facket som har en överblick, i det här fallet är det Fastighetsanställdas förbund. Och då säger de så här, den här situationen är typisk, så här har våra medlemmar det. Du som vaknar innan solen stiger över husen. Som tar morgontåget genom dimman och lyfter stolarna från borden innan stressen tvingar dig att knyta förklädet och sätta på dig leendet. Du som tar bussen hem till förstaden, står plats i rusningstid efter 9 timmar med städvagnen genom kontoren. Ni, de osynliga skuggorna som magiskt tömmer papperskorgarna och tvättar golven. Ni som varken syns eller hörs i offentliga rum. Du som ligger kvar i sängen med blicken i taket och arbetslösheten som heltidsjobb. När den fulla sysselsättningen förpassats till omöjlighetens korridorer. Och ledarna redan fått vad de vill ha. Du som stämplar in när andra stämplar ut. Som vet hur tröttheten kan förvandlas till bly i lederna en måndagskväll. Ni som vänder på dygnen. Sover bort morgnarna innan nätterna blir dagar utan ljus. Du som minns tiden innan samförståndet suddar ut gränsen mellan hopplöshet och dröm. Då glöden i rörelsen var något att ta tillvara och ombuden kände tröttheten som vi. Ni som har tempot tatuerat i trasiga handleder och tacksamheten från samhället i löftet om en snabb utförsäkring. Vi som går sönder i schemalagd underbemanning och lägger livspusslet räknande småmynt i kassan på ICA. Vi som är så tysta att vi inte verkar existera. Vi som lyfter, vaktar, städar, lagar, tjänar, steker, väntar, borrar, vårdar, reparerar och bär de här städerna. Vi som på jakt efter en seger som skrämmer bort alla försämringar, reser oss upp, hittar våra röster, sträcker våra ryggar och kräver tillbaka oss själva. Det finns en lång tradition av blåbärsplockning i Sverige och går man längre tillbaka så var det oerhört många svenskar som plockade. Det var skolelever som plockade på lov och det här finns sedan början av 1900-talet. Sen på 60- och 70-talet så började komma väldigt mycket polacker och plocka och ersatte en hel del av de här personerna från Sverige som plockade bär. Och vad som sen hände, det var ju helt enkelt att ett antal svenska män turistade i Thailand och gifte sig med thailändska kvinnor. Och i Fredrika i Västerbotten så dit kom 6 stycken thailändska kvinnor och de började ta hit släktingar först för att plocka blåbär och sen växte det här mer och mer. Och från det har det vuxit fram det här systemet då med jättestora grupper av thailändska plockare som kommer varje år till Sverige. I Sverige då plockas det kommersiellt 150 000 ton blåbär varje år, väldigt mycket. Men oerhört lite blir kvar i Sverige. Lite går till livsmedelsindustrin, en del säljs som såna här frysta lösa bär. Men köper du blåbärssylt på Konsum eller Ica så från de stora syltfabrikörerna så har ju de köpt bär från Ukraina, från Polen, från Baltikum och så. Och det här beror på att i de svenska blåbärna så är det ovanligt mycket antioxidanter så att de är väldigt värdefulla.
Så att en huvudströmmen av de här blåbarna, de går vidare till Asien och blir hälsokost. Det näst vanligaste hälsokostmedlet för män i Japan är gjort på blåbär från Norden exempelvis. Bärplockarföretagen då, som hyr arbetskraft då från Thailand, de gör ju det för att man kan pressa ner kostnaderna. Ja, hela den här konstruktionen med thailändska bemanningsföretag har ju uppkommit för att plockarna inte behöver betala någon skatt. Hade plockarna kommit från EU hade man behövt betala skatt, eller om det hade varit svenska plockare. Och det gör ju att man kan hålla nere lönerna för dem. De säger då, de här företagen, att det inte går att rekrytera plockare från Sverige eller EU och så. Men skälet är ju att det skulle förstås gå, men då skulle man få erbjuda betydligt bättre villkor, betydligt högre löner. Hotell- och restaurangfacket besökte nyligen ett stort antal arbetsplatser, köra en kartläggning av de företagen som har tagit hit migrerad arbetskraft. Och de fann ju hårresande exempel. Det var ju många människor som jobbade på löner som vi kallar för svältlöner, riktiga svältlöner. Vi pratar om 3000 kronor i månaden för arbete 6 eller 7 dagar i veckan, i vissa fall 12 timmars pass och sådana saker. Och det här förekommer mitt i vår vardag. När det gäller de här anställda plockarna så hade vi en bättre reglering fram till 2008. Då kom de borgerliga partierna tillsammans med Miljöpartiet överens om att man inte skulle ha någon arbetskraftsprövning. Alltså det, i stort sett så är det fritt för de här bärplockarföretagen i Sverige att ta in hur många plockare som helst. Det här systemet är otroligt ogenomskinligt. Alltså det, pengarna går då från de här svenska företagen till de här thailändska bemanningsföretagen, och sen ska de betalas ut till de thailändska plockarna. Och i år var det ju plockare i Västerbotten som blev lurade på pengar och gick ut i strejk. Och just nu pågår en rättegång i Thailand där de försöker få tillbaka någon del av pengarna. Och realiteten är också det här att man får ta ett stort lån för att kunna köpa biljett och få visum för att komma till Sverige. Så man är här i Sverige drygt 2 månader, och över halva tiden så jobbar man i stort sett gratis för att betala, eller man jobbar för att betala tillbaka de här skulderna, och det är på slutet man kan tjäna pengar i bästa fall. Och här var det bättre med ett system innan, när det var liksom någon slags bedömning, klarar man av att ge försörjning till hela den här stora gruppen. Sen när det gäller de fria plockarna så är ju problemet att det kan vara personer i Sverige som tar hit 50 eller 100 plockare från Ukraina eller Bulgarien. Och man får bara sälja bären till mellanhänder i Sverige, och de säljer bären vidare. Ja, i realiteten är ju det här att man tar hit svart arbetskraft. Och de här plockarna har ju inget skydd överhuvudtaget. De är ju inte anställda ens en gång. För de gäller inga avtal. Det är ingen kontroll av deras förläggningar. Vi har många plockare från Bulgarien som bor i läger i skogarna. Och här menar jag att grossisterna, alltså det är så att det är liksom en kedja av aktörer i den här branschen, och grossisterna på lite högre nivå, det är där pengarna finns. De måste ta ett mycket större ansvar. Man pratar om så här att vi behöver kvalificerad arbetskraft, människor som är högutbildade ska också, det ska inte bara vara så att man ska röra sig om man har asylskäl, utan man ska också kunna röra sig för att man vill jobba i Sverige och man specialiserat på olika saker. Det är ju ganska få av dem som kommer som har högre utbildningar, utan det är framförallt i servicebranschen som företag väljer att ta hit. Och det är ju branscher där det finns arbetskraft här i landet. Det man ser här också med bärbranschen, den är ju på några sätt är den speciell. Och den är speciell på två sätt. Dels att råvaran faktiskt är helt fri. Alla som vistas i Sverige legalt kan gå ut i skogen och plocka bär och sälja de bären vidare. Det är liksom en fri råvara. Och det andra som är ju väldigt speciellt då med den kommersiella plockningen av vilda bär, det är ju då att vi har de här dubbla systemen. Dels med de som är anställda för att plocka bär, och dels de som plockar bär och säljer varan bär, de så kallade fria plockare. Så det skiljer sig lite grann från andra områden. Men huvudproblemet här, där vi ser att arbetare kommer hit och blir utnyttjade, det har vi också inom många andra branscher. Vi har ju sett de här skogsplanterarna från Kamerun. Vi har det inom hushållssektorn, jordbrukssektorn, hotell, restaurang, byggsektorn.
Och lyckas man inte liksom stävja det här och få en reglering, så är det oerhört stor risk, tror jag, att det här också växer på andra områden. Och jag tycker en grundprincip här, det är ju att Sverige ska vara ett öppet land. Vi ska gärna ta emot personer som kommer hit och jobbar från andra länder. Men skälet till att personer ska jobba här ska ju inte vara att jobben och villkoren är så undermåliga så att ingen person i Sverige eller närområdet vill ha jobben, utan vi är tvungna att hämta arbetskraft väldigt långt bort ifrån. Då är det något fel på villkoren och på arbetsmiljön. Utan det måste vara drägliga, acceptabla villkor för de här som kommer långt bort ifrån. Det här är en ersättning för företagets idé. Okej. Vi håller just nu på med en undersökning. Vilken operatör anlitar ni? Jag skulle vilja tala med den personen i huset som senast hade följt idag. Hur länge har ni anlitat en nuvarande operatör för fast telefoni? Den bransch som har vuxit mest i absoluta tal de senaste åren, det är ju den här callcenterverksamheten, alltså folk, mestadels unga, som sitter och tar emot supportsamtal inom bredband, telefonbolag, eller som ägnar sig åt telemarketing. Man ringer upp folk i hemmen för att sälja tandborstar och rakhyvlar och få dem att prenumerera på kalsonger och allt vad det är liksom. Den här callcenterindustrin, den är uppbyggd precis enligt löpande bandsprincipen. Samtalen slussas till de anställda som på ett elektroniskt löpande band. Man har standardiserat vad man ska säga för någonting, hur man ska bemöta kunderna och så. Och det är industriella principer rakt igenom. De callcenterbranschen, alltså den telefonförsäljning, den är ju hemskt upp till deltid och timanställda och visstidsanställda. Men det har vi inom våran, ja, inom Seco. Den finns ju även inom HTF med. Den är ju uppdelad så. Alltså. Så det är... Och ungdomarna, måste jag säga. Det är inte många ungdomar som i dagens läge får fasta jobb. De får springvikarier, om det är kommun och landsting, timanställda. Det är så det ser ut. På många arbetsplatser så har det blivit tystare, självklart, ute. De är rädda om sitt eget skinn, många. Pengarna som det här systemskiftet har kostat i form av rut- och rotavdrag, i form av minskad skatt för de som förvärvsarbetar och sånt. Hade man använt de pengarna så skulle vi ha kunnat införa 6 timmars arbetsdag och ändå haft pengar över. Tänk så här, nu har man fått rotavdrag, rutavdrag, och så får man göra skatteavdrag för läxhjälp. Och jag menar, och då skulle det skapa en massa jobb, trodde man. Och det är klart, om det nu blir så att sådana här läxhjälpsföretag startas, som ska lära om, vilka borde logiskt sett starta dem då? Jo, lärare, eftersom det är de som kan det där. Och i så fall är ju lärarna jävligt korkade om de lär ut allting på dagen. Skolan är väl ett haveri, och det erkänner väl alla från höger till vänster, att det är någonting som har gått väldigt fel med skolan sen 90-talet. Och det finns ju en rad orsaker till det, naturligtvis. Kommunaliseringen som innebar att staten och skolinspektionen, eller skolöverstyrelsen som det heter då, släppte ansvaret och gav det till politiker och tjänstemän som inte hade rutin, som inte hade erfarenhet och kunskap att driva skolverksamhet. En slags decentraliseringstanke som jag tror delvis hade en demokratiaspekt i sig, men också en känsla av att nu måste skäras ner på det här området, och det är enklare om man gör det på kommunal nivå än att man ska göra det inom den statliga budgetramen. Så det är den ena biten. Sen finns det också en slags idé om att individualisera undervisningen, att komma från katederundervisningen, som man kallar det. Det och närma sig det som Jan Björklund kallar flumskolan.
det vill säga problembaserat lärande och att eleverna ska ta reda på informationen själv och söka kunskap själv. Och det där har väl misslyckats ganska mycket och kommit att innebära lärarlösa lektioner i högre utsträckning. Och det där vet man ju, kanske om man har befunnit sig i skolan själv, vilket ju alla har nästan, eller arbetat i skolan, att det funkar ganska dåligt faktiskt, åtminstone med mindre barn. Så att det är väl en orsak, men det är ju två saker då. Liksom. Skolpengen har skapat en konkurrenssituation där skolorna är tvungna att liksom flörta med eleverna snarare än att garantera dem en bra utbildning. Och det gör att man... att betygen till exempel har blivit konkurrensmedel snarare än en myndighetsutövning. Som det ju har varit tidigare, alltså betygssättningen. Det är bra för en skola, det är bra reklam för en skola att ha höga betyg. Och då är det kanske lätt hänt att man trissar upp det. Och det visar ju undersökningar då att skillnaden mellan vad elever då egentligen kan och de betyg de får har ökat. Och i synnerhet inom friskolorna. Och det är bara ett av flera exempel. Och sen tror jag man kan säga, inte generellt men ganska ofta är det så att friskolor sorterar mellan elever och hellre tar de som är enklare att utbilda, som har en bakgrund i ett studievant hem. Som kanske inte är invandrare och som inte är dyslektiker och som inte kräver extra resurser i undervisningen. Det är en ganska logisk drivkraft. Om man vill tjäna pengar på en verksamhet så är det bättre att ha kunder i den verksamheten som inte kostar en massa pengar utan snarare är lätta att utbilda och få bra betyg och dessutom då kan göra reklam för skolan. Genom att de blir duktiga elever. Så att det är liksom i och med vinstkravet så finns det hela tiden en press på att skära ner utöver det som liksom de budgetramar som redan finns som är ganska hårt, som är ganska tajta. Och det finns liksom ingen stopp på den drivkraften förutom kollapsen, kan man säga, medialt eller finansiellt. För någonstans måste man ju naturligtvis ha en verksamhet som inte är helt vedervärdig därför att då väljer eleverna något annat. Så det är ju gränsen för vad man klarar av. Och det var väl kanske den då John Bauer nådde. Det är JB Education som det hette på slutet. En viktig faktor är trots allt hur många lärare som finns på plats och hur välutbildade de är. Och där ser man tydligt att framförallt de här vinstdrivande skolkoncernerna har färre antal lärare per 100 elever, alltså lägre lärartäthet än vad kommunala skolor har och vad ideellt drivna friskolor har. Så att i det fallet så har man liksom skurit ner lärartätheten för att få in mer vinst i verksamheten. Och där kan man ju se på andra saker också. Man skippar kanske matsal eller gymnastiksal eller slöjdsal därför att det kostar. Lokalhyran är en viktig kostnadspost. The Economist, den här amerikanska affärstidningen, pratar om The New Swedish Model. Alltså skattefinansierad välfärdsverksamhet som drivs av en rad olika aktörer. Och där vinstintresset får spela relativt fritt. Och det är ju internationellt sett ganska unikt, åtminstone om man tittar på skolområdet. Just att man tillåter den här typen av vinstintressen att dels driva skolverksamhet med skattemedel som finansiering och dels plocka ut pengarna ur verksamheten när de så känner för. Inte ens Chile tror jag faktiskt, även fast jag brukar säga bara Chile har den här typen av system förutom Sverige. Inte ens Chile har den frikostliga, det frikostliga vinstuttags, alltså möjligheten till vinstuttag som Sverige har. Man kan ju sätta siffror på det här naturligtvis. Idag går 200 000 elever i friskolor.
30 000 personer jobbar inom vinstdriven äldreomsorg. Och faktiskt en tredjedel av alla svenskar går till privata vårdcentraler. Jag kommer från akuten, på pumpen fick en smäll. De börjar spara på krutet, bor på Ungkarshotell. Jag känner mig ensam, baby. Jag känner mig ensam. Jag är ju så ensam som jag kan bli. Har blivit utförsäkrad och soppan är för dyr. Och det ska fan vara raggare när alla brudar flyr. Jag känner mig ensam, baby. Jag känner mig ensam. Jag är ju så ensam så jag kan dö. Och sostan tog min skeva, min kura och min kam. Hur menar de man ska leva utan bilkräm, utan namn? Jag känner mig i feberdimman försöker jag göra allt som måste göras inför arbetslivsintroduktionen i sommar. Pappersexercis. Superkrångliga regler som inte ens de ansvariga verkar ha koll på. Och ingen har annat än svävande svar på något. I den ovissheten lever jag och det tär så otroligt på krafterna. Och jag vet ju att alla ansträngningar egentligen mest bara handlar om att bygga luftslott. För vad ska åtgärderna leda till? I bästa fall till ett arbete ett par timmar i veckan. Men även det förutsätter att jag blir så pass frisk att jag orkar. Och om jag inte har varit frisk på flera decennier och aldrig så sjuk som sedan i somras, hur ska det då trollas fram på ett par månader? I mitt arbete som läkare och inom nätverket Resurs som jag startade våren 2008 har jag sett hur många sjuka far väldigt illa av de förändringar som infördes i sjukförsäkringen i juli 2008. De här förändringarna innebar ju att man införde fasta tidsgränser i sjukförsäkringen när arbetsförmågan skulle bedömas mot hela arbetsmarknaden. Också att man införde en bortre parentes för sjukförsäkringen och tog bort den tidsbegränsade sjukersättningen. Det här innebär att uppemot 100 000 sjuka kommer att förlora sin sjukpenning och sjukersättning närmaste åren. En makalös mammas kamp. Jag vill gärna att min historia ska nå ansvariga för sjukförsäkringssystemet som håller på att ta livet av många av oss. Trots, eller kanske just på grund av min trasiga och fattiga barndom, blev jag som ensamstående mamma dubbelarbetande. Jag svor på att min son ska få en bättre uppväxt, värdigare barndom än jag. Men mitt i livet drabbades jag av en svår leukemi med 50% chans att överleva. Jag har genomgått en benmärgstransplantation. Då samhället inte anser sig ha råd med oss sjuka och våra barn så måste vi mitt i kampen mot sjukdomen också slåss mot fattigdom. Jag har blivit behandlad som brottsling från dagen 1 av Försäkringskassan. Trots att jag har legat isolerad på Karolinska och balanserat mellan liv och död långa tider har jag enligt Försäkringskassan inte varit tillräckligt sjuk. I Försäkringskassans värld finns det inga sjuka. Vi som påstår att vi är det behandlas som brottslingar som försöker lura till oss deras pengar. Försäkringskassans handläggare och anonyma läkare som aldrig har träffat mig vet tydligen bättre hur jag mår än de specialistläkare som vårdas och som sjukskrivit mig. Jag tror att jag idag skulle kunna vara på god väg tillbaka till det friska livet, till min son om jag hade blivit trodd på.
Om jag hade tillåtits vila och bli frisk innan Försäkringskassan hade börjat fråga mig om sjukpenning. Och allt det där hände precis när jag flyttat hem från Karolinska till en hemsjukvård 7 dagar i veckan och var 100% sängliggande. Men enligt Försäkringskassan hade jag inte tillräckligt allvarliga grundproblem, det vill säga leukemi. Det måste vara helt säkert att jag skulle dö. Inte bara 50% risk om jag skulle få behålla min sjukdom. Påskuppropet är ju en manifestation för människovärdet. För ett samhälleligt vi. Där vi erkänner vår ömsesidighet. Vår beroende av varandra. Där vi alla erkänner vår sårbarhet. För idén om solidaritet är en idé om det gemensamma. Och att älska sin nästa. Detta centrala bud i judendomen, i kristendomen, i islam, i alla världens religioner. Ja, att älska sin nästa är också att kritisera det kärlekslösa i samhället. Förändringen av sjukförsäkringen grundar sig på en uppdelning av samhället i vi. Vi som sköter oss. Vi som har arbete och gör rätt för oss. Mot dem. De som lever på bidrag. De som fuskar. De som inte gör rätt för sig. Som om det är en särskild sorts människor som blir sjuka. Som om det är en särskild sorts människor som förlorar jobbet. Som om det inte är du eller jag. I och med att fler och fler människor mister sin rätt till sjukpenning och sjukersättning så sjunker ju ohälsotalet. Och sen berömmer sig regeringen och Försäkringskassan över att man lyckas få ner ohälsotalet och ser inte till att det faktiskt betyder att fler och fler människor hamnar utanför rätten att få stöd från Försäkringskassan. Minut för minut. Får ofta lov att ta det i små portioner. Livet. För att orka. Har just läst om att jag kanske kommer att hamna utanför samhället från och med slutet av augusti. Utan rättigheter till någon ersättning alls. Utan medborgerliga rättigheter. Tidigare så såg jag ofta Försäkringskassan som en medhjälpare i rehabiliteringen av patienten. Medans jag och många med mig i distriktsläkarkåren ofta upplever att Försäkringskassan snarast är en motpart som inte står för den hjälp och rehabilitering som vi hoppas kunna ge patienterna. Att du faktiskt kan sluta omfattas av sjukförsäkringen fast du fortfarande är sjuk. Det är väl det som är det svåraste, tror jag. Och det tror jag faktiskt att det är väldigt många som inte är medvetna om. Först de som själva sitter i den sitsen. Jag har jobbat som målare sedan 65. Men 2001, då small det till i min axel. Så då ringde jag till min chef och sa, du, jag åker nog hem ett par dagar och vilar upp mig, för det här är inte bra. Under den tiden kan jag säga, från 2001 har jag gått till 2008. Har jag gått igenom allt vad rehabilitering har och läkarbesök och precis som den andra sa henne, man får ju åka och fara överallt. De ska ju kolla att det inte är något fel någonstans på en. Men ändå kom de fram till att måla, det skulle jag aldrig mer kunna göra. Jag fick nämligen inte upp min vänster hand.
Så ifrån 2001 till 2008 har jag varit gått sjukskriven. Och då är det ju så med de här nya reglerna nu att nu förut var det en femårsgräns som man hade. Och nu har man passat på att öka den till 7 år. Så jag hamnar utanför allt vad försäkringar heter. Jag fick ett telefonsamtal från Försäkringskassan. Det var nog i början på februari. Då ringde de till mig och talade om att nu kommer inte du få några mer pengar ifrån Försäkringskassan här, utan vi kommer att hjälpa dig över till Arbetsförmedlingen. Sagt och gjort, de skulle slösa över mig dit. Jag följde med dem dit och vi satt och pratade. Jag fick tag på en handledare där som helt enligt reglerna, sa hon, ska jag tala om för vad det är som gäller. Nu har du inga pengar ifrån Försäkringskassan och vi har inga pengar, sa hon. Nu är det... Man har jobbat helt liv och tror att man ska få någon sån här schysst behandling när man gör illa sig någon gång. Och då får man det beskedet, gå till SOS. Med de här orden tog jag med mig och gick till min ombudsman uppe på byggfacken. Det räckte med ett samtal till någonting som heter Galaxen idag. Och därigenom så ordnar han in ett jobb för mig uppe på byggfacken som egentligen inte fanns. Utan jag har gått och limmat lite stolar och gjort lite små grejer där uppe. Åkt till posten och... Men vad man funderar på, är det ett sånt här samhälle vi vill ha? Det finns inte längre något arbetslivsinstitut. Det lades av politiska skäl ner som nästan den första åtgärden av den borgerliga regeringen. Inget skulle störa den förutbestämda agendan, den offentliga lögnen att sjukskrivningsexplosionen en bit in på 2000-talet berodde på felaktiga attityder, på latmasken som krypit in i den svenska befolkningen och som skulle drivas ut med ekonomiska incitament, det vill säga sänkta sjuk- och arbetslöshetsersättningar och jobbskatteavdrag för de som hade lyckats att ta ett jobb. Det är de som har blivit sjuka från sina jobb. De har det väldigt svårt att få rätten till sjukpenning och än värre att få rätten till sjukersättningar. Och som det var tidigare då, det kan man väl fundera på om det var bra eller inte, men ett ärende, det var ju klart när någon hade fått en förtidspension och tillika en livränta. Idag ska det här omprövas med intervaller hela tiden. Och jag har väl ungefär 300 pågående ärenden i de här tre länen som jag representerar. Det är Västmanland, Närke och Västmanland. Så att det är ganska många av då 1600 medlemmar som är sjukskrivna på ett eller annat sätt. Då. Och det är då förslitningsskador och de här sakerna som är svåra att bevisa. Och då säger man så här att du är för sjuk för att måla, men du är för frisk för att inte kunna ta andra jobb på den öppna arbetsmarknaden. Det som vi hade på 90-talet, det fanns inslag i det som absolut inte var bra. Det är sant att man sjukskrev slappt och alldeles för länge. Och det berodde till stor del på att det faktiskt inte fanns ordentliga rehabiliteringsresurser. För mycket av det hade man tagit bort någonstans i skiftet 80-90-tal. Det senaste året när vi har drivit de här frågorna så har det inte varit någon munter tillställning, för vi har inte lyckats få igenom speciellt mycket nu och det är tack vare de nya reglerna, så att allting är ju nytt och ska ju prövas då ända upp till högsta instans innan vi kan få ett predikat på det. Så att det tar väldigt lång tid och under tiden har man ingenting att leva på. Vilken konsekvens får det att ansvaret förs över på den enskilde? Ja, det är ju naturligtvis svårt. Jag brukar säga att man behöver vara frisk för att orka vara sjuk. Alltså för det är så mycket som händer med de människorna som inte har någon försörjning längre. Alltså man oroar sig för så mycket annat och sen så ska man samtidigt orka ha ont också. Så att det är tufft för dem. Och de som är äldre kanske har något hus eller lägenhet eller bil, så då får man inte socialbidrag heller? Nej, men alltså man måste göra sig av med alla tillgångar och allting sådär. Och det är klart att har man byggt upp någonting efter man har jobbat ett helt liv och förskaffa sig ett hus eller en sommarstuga, vad det nu kan vara, så har man ju det för att man vill trygga sin åldershöst, så att säga. Men då måste man göra sig av med det. Jag åker runt till nästan 100 målare i Västmanland.
Och det är historier som man inte tror är sant. Folk har ont i sina knän, axlar, ryggar, överallt. De kan till och med inte sova på nätterna, utan de är tvungna att gå upp och gå för att röra på sig. Och då säger jag åt dem, ja men varför sjukskriver du inte? Jag vågar inte sjukskriva mig idag, sa han, för det är ingen jävla som tror på mig. Så långt har det gått idag. Vi har ju de senaste 25 åren sänkt skatterna med ungefär 250 miljarder. Skattekvoten har gått ifrån 51,5% av BNP till 44,5% BNP. Och det kanske inte låter så där jättemycket, och man kanske tycker att det endast är något fåtal procentenheter. Men i såna här olika beräkningar, dammeberäkningar man brukar göra, så brukar man säga att en kommunal anställd kostar ungefär 500 000 per år. Och har man det som ingångsvärde, 500 000 per anställd, då motsvarar faktiskt 250 miljarder. Det motsvarar 500 000 offentliganställda i kommunal verksamhet, och då får man plötsligt en helt annan dignitet på detta. Men nu har ju inte de här 250 miljarderna enbart tagits på offentliga anställda. Tittar vi till exempel på hur det såg ut andelsmässigt 1987, då för 25 år sedan, då ser vi att ungefär 38% var offentliga anställda. Skulle vi låsa det och säga att vi ska ha samma andel offentliga anställda idag som vi hade då, ja, då skulle vi enligt SCB ungefärligen ha 430 000 fler faktiskt offentliga anställda. Men nu har ju många trillat över skacklarna i statistiken, så vissa offentliga jobb har blivit privata jobb genom privatiseringar. Och tittar man på den typen av beräkning, kanske man kan skatta det till ungefär 130 000 offentliga jobb som är omkodade. Och då med någon höftning så där, så kanske vi ligger då på 300 000 färre då offentliga anställda idag, allt annat lika, än vad vi hade för 25 år sedan. Och då måste man ju tänka då, ja, då blir det några kronor kvar på de här 250 miljarderna som måste finansieras. Därför nu har vi inte finansierat de här 250 miljarderna. Och vad har resten då kommit ifrån? Ja, de har ju kommit på transfereringssidan, det vill säga försvagade a-kassa, försvagade sjukförsäkringssystem och kommunala bidrag, studielån och så vidare. Så att där har man ju istället då jobbat på utgiftssidan när det gäller då pengar till hushåll och kommuner. Och skulle man göra ett litet snabbt överslag, så kanske någonstans 2/3 har tagits på offentliga anställda och 1/3 på transfereringen och sånt. Och på det sättet så har man då finansierat de här 250 miljarderna. Det som är väldigt viktigt tycker jag är att det finns tydliga alternativ för människor att ta ställning till. Det är på något sätt demokratins grundpelare. Och då måste de här alternativen också ha en rimlig verklighetsförankring. Och här finns det en konflikt mellan offentliga åtaganden och ta in skatter. Att utmåla att denna konflikt inte finns, det tycker jag är oseriöst. Utan att vi har haft skattesänkningar i storleksordningen på 250 miljarder de senaste 25 åren. Och det har inneburit mindre offentliganställda och lägre transfereringar. Det här har ju naturligtvis påverkat människors möjligheter att få vård, omsorg och skola. Men också påverkat människors inkomster direkt via skatter och transfereringar. Och det här har gjort att vi har ju varit ett av de länder i världen, eller industrialiserade världen i varje fall, som faktiskt har ökat sin inkomstspridning mest av allihopa. Och det är faktiskt två olika delar i denna, så att säga, historia. Att fram till 2000-talet och från 90-talskrisen, så kan man säga att då var det framförallt marknadsinkomsterna som drev isär inkomstskillnaderna. Att den höga arbetslösheten, försvagning av arbetsrätt, kollektivavtal, sänkta också transfereringar och så vidare, ledde till en försvagad position för de som hade den mest utsatta, så att säga, rollen på arbetsmarknaden. Och det gjorde att vi fick en ökning av inkomstspridningen när det gällde marknadsinkomsterna, det vill säga lönespridningen. Det som har hänt under 2000-talet är att den här har kombinerats med en rent politiskt driven inkomstspridning som drivs av politiska beslut. Och här har ju jobbskatteavdragen en väldigt stor betydelse. Därför att
Vad den gör är att den ökar inkomsterna för de som så att säga har arbete. Men alla andra som inte har arbete, det vill säga pensionärer, går på studielån, har A-kassa, socialbidrag och så vidare. De får ju i relativa termer en sämre inkomst. Och det här har ju lett till att vi under 2000-talet har fortsatt den här snabba ökningen av inkomstspridningen. Trots att faktiskt lönespridningen har stabiliserat sig något på en viss nivå. Och det här gör ju det att vi måste naturligtvis fundera över hur vi vill att framtiden ska se ut. Därför att vill man vända den här trenden, ja, då måste man naturligtvis också vända trenden av sänkta transfereringar, försvagade arbetstagares rättigheter och så vidare, va? Och då kan man naturligtvis ändra den. Det har gjorts förr och det kan göras igen. Men vi ser ju inte idag att det här händer, utan tvärtom så skulle jag säga att den internationella trenden är fortsatt att den går mot ökad inkomstspridning. Det som är väldigt olyckligt med detta är att ökad inkomstspridning och försvagade offentliga åtaganden, det leder också till att du får en allt snedare fördelning av kunskap och kompetens i samhället. Tittade man på detta för 20 år sedan så var det oerhört tydligt hur fördelningen såg ut i ett land till exempel som USA, där oerhört stor del av befolkningen faktiskt kunde väldigt lite. Man hade en viss medelklass i mitten och sen hade man en relativt spetsig och faktiskt också hyggligt bred topp. I Sverige så hade vi ungefärligen samma topp, lite lägre nivå på den. Men vi hade en väldigt, väldigt stor medelklass och vi hade väldigt få som lågpresterade. Så vi hade en helt annan fördelning av kunskap och kompetens och som faktiskt också speglade vår lönespridning. Därför i förlängningen så kan inte arbetsmarknaden betala annat än det som det produceras för. Idag nu, så senast för ett par veckor sedan nu, så kom det en studie som just pekar på att vi får en kunskap- och kompetensspridning som påminner allt mer om den amerikanska. Det vill säga att det är framförallt den nedre halvan och framförallt den nedre kvartilen, det vill säga de som har de 25% sämsta kunskaperna, som faller tillbaka kraftigt. Och fortsätter den här utvecklingen som är direkt kopplad, skulle jag säga, till inkomstspridning, till socialt stressade områden och så vidare. Ja, då kommer vi hamna i en situation där lönespridningen igen kommer att ta farten, därför att vi kommer ha så väldigt många människor som faktiskt inte är anställningsbara till andra löner än väldigt låga, därför de saknar liksom relevanta kunskap och kompetenser på arbetsmarknaden. Och då cementerar man det samhälle som kanske väldigt många ändå inte eftersträvar, det vill säga ett samhälle med väldigt hög inkomstspridning.